se. Inget hår. Ska vi se. Här har vi grejer. Nu har vi grejer nu. Ja. Vad kastar du? Jag får ner på backen så. Gör det? Det lät som det. Det är den där i alla fall. Det är inte så kallt idag. Nej, bra. Får vi se. Om vi får till där. Va? Ja. Sådär. Ska bara ha här. Är det bara de där? Byter jag det där då, typ en 10. Spännande. Nu ska de här komma upp va? Ja. Ja det. Jäklar. Och de här är bara på stickkontakt. Ja, filma där i så man ser vad ser ut. Där är den. Zooma in lite där inne. Ska vi se här. Ser du den här? Biltema. Det är en sån här gummipackning där i. Ska vi köra och se, då blir vi... Ska vi lossa lite grann och spraya i eller? Jag provar lossa först. Hur det känns, om det går tungt. Ja, det kan gå lättare. Eller? Ja, den går ju skitlätt. Vi tar det med handen. Jag skruvar upp det. Lossar alla först eller? Ja, jag skruvar upp det. Det är lika att ta loss den när de fastnar ju som sådär. Det är väl bara... Där kom den. Där är den. Ska vi jämföra med? Jämföra den. Det ser inte ut mot hörnan. Ser ut att vara rätt. De var inte jätteslitna de här. De var ju inte. Lite mörka de. Ja. Ska jag köra i den eller vad? Ska vi ta upp alla först? Ja, välj det. Kan ta upp alla först. Ja. Det är det jag lite fundersam när jag vill lossna den där packningen. Och då kanske han sitter kvar där. Sitta kvar sådär. Jag trycker inte fast den så jävla hårt. Men det man måste ju typ bottna den. Ja just det. Det är ju typ, det är bättre om man kör utan på något sätt. Om det går då. Men jag vet. Det är ganska långt ner.
ska börja med den här då. Hur mycket ska man dra då? Jag vet inte. Jag sitter. Känn. Håll här inne så att det inte får sin jävla häv. Där börjar jag ta stopp. Ja. Tryck ner den där grejen. Tryck den där. Och så dra upp. Det som funkar är näbbetång. Men bara vi limmar den där gummiploppen fast på. Ja, det köper en magnetisk. Typ där. Spännande. Va? Ja, jag får se om den startar. Annars är det, då är det ju förmodligen spolarna annars. Och då är det ju... Då måste vi byta dem sen. Hur mycket drar du nu då? Sitter i handleden. Ja, jag vet inte, jag har aldrig gjort det. Så. Hur många Newton säger du? Vad rekommenderar du? Någon gång är ju den första i alla fall. Ja, då har vi provat att göra det. De ska bara tryckas dit och sen skruvas fast. Ja. Nice. Det är som bara någon gummi. Jag trodde inte det var så här simpelt. Med bara, alltså det är som på typ en skot. Så stickkontakt. Ja, precis. Då vet jag inte hur, det är ju garanterat lite bökigare när det är förmodligen en ny bil. Ja. Jag tror vi åker på spolarna också. Tror du det? Arken. Ja, då får vi se. Är du med? Nej. Prova igen. Det måste ju vara... Wow. Kanske. Va? Kanske. Ja. Det är tur. Ja, men då har vi provat det i alla fall. Nu har vi någon liter om det. Bra.